om 20-talsklassicism? Mycket lite. Men heter det inte Swedish Grace? Jo, men vet du, när man googlar både på 20-talsklassicism och Swedish Grace så kommer man direkt till nordisk klassicism. Och då handlar det bara om arkitektur. Men det är väl egentligen bättre uttryck, för den var inte bara aktuell på 20-talet. Nej, precis. Klassicismen var ända till slutet av 40-talet. De flesta tänker nog på servisen nu för tiden. Ja, det tror jag också. Men nu har vi kommit fram till det glada 1920-talet. Glada och glada. Man hade ju precis avslutat ett världskrig och spanska sjukan. Och 1929 hade man en börskrasch. Men man hade nog hopp om bättre tider kanske. Hur som helst så levde klassicismen ganska stark i Europa. Men den har trängts undan. Varför det? Jo, för nazisterna tyckte mycket om pampiga klassicistiska byggnader. Och i Tyskland har man faktiskt utplånat de flesta klassicistiska byggnader. Kan en byggnad vara politisk? Nej, egentligen inte. Men vår nordiska klassicism har klarat sig från dåligt rykte. Klassicism och modernism stod väl inte emot varandra? Nej, men de stod mot varandra. Alltså, det gjorde de. Klassicism och modernism, de stod väl mot varandra? Jo, men här i Norden så kunde vi förena tradition och modernitet. Ta till exempel Gunnar Asplund och Alvar Aalto. Närheten till naturen och vår förtjusning i trä har väl påverkat. Och det gjorde vår klassicism modern och det mjukade upp vår modernism kan man säga. Men hur är det med möbler från 20-talet? Kallas inte de för art deco nu för tiden? När vi startade vår antikaffär i början på 90-talet, då ansåg man att det fanns väldigt lite art deco i Sverige. Swedish Grace var graciöst, enkelt och elegant, medan art deco var mer lyxigt och extravagant. Ja, och idag är det tvärtom. Hur menar du då? Jo, art deco har blivit så stort internationellt och så dyrt. Ja, och då är det väl så att man gärna vill räkna Swedish Grace till art deco. Jo, och till och med till modernism. Det kom en bok här om året som heter Swedish Grace, en bortglömd modernism. Klassicism, modernism och art deco fanns ju samtidigt. Ja. Och då är det inte konstigt om folk blandar ihop. Det fanns ju likheter. Ja, visst. Men nu gör vi ett försök att se vad 20-talsklassicismen stod för. Tack. Tack. Skål! Oj, Skål, Uffe. det ska vara så jävla knepigt. Det är minnet så fel på. Det kanske är ämnet det är fel på. Nej. Klassicism går tillbaka till ursprunget, till antikens Mesopotamien och Egypten och Grekland och Rom. Gång på gång i historien har man valt klassicism för pampig arkitektur under renässansen och under nyklassicismen och särskilt under ampiren i början på 1800-talet. Nu ville man ha en modern klassicism som var med sin tid, enkel, stram och vacker. Linjen var det viktiga. Enkelheten kunde också bero på ekonomin och teknisk utveckling. Till exempel armerad betong, för i Frankrike fanns en betongklassicism. Här är en beskrivning av 20-talsklassicismen från min video om jubileumsutställningen i Göteborg 1923. Det är ju nu som den berömda 20-talsklassicismen visas upp. Och jag är väldigt nyfiken på avdelningen för konsthantverk och konstindustri. Här visar man upp det bästa Sverige hade. Och det var nu 1900-talets stora formgivarnamn dyker upp. Typiskt för 20-talsklassicismen var det graverade glaset och föremålen i järn från Näverkvarnsbruk.
Men nästan allt som visades och prisbelönades i Paris var med redan här i Göteborg. Jag har lagt märke till att när man kallar stilen art deco så plockar man ut enskilda föremål. Den här taburetten har sålts på auktion för stora pengar och kallas då gärna art deco. Men det kan man ju inte kalla själva interiören där den stod, eller hur? I Paris 1925 blev det succé och det haglade priser över den svenska paviljongen. Men visst ser man skillnad mellan den franska paviljongen i art deco och den svenska i 20-tals klassicism, eller hur? Och när vi hör nordisk klassicism så är det alla kända byggnader vi ser framför oss. Gunnar Asplund började i nationalromantisk stil och slutade som funktionalist. Däremellan ritade han Stockholms stadsbibliotek, biografen Skandia och Skogskyrkogården i klassicistisk stil under 20-talet. I Alla mot alla häromsistens på TV var svaret att Asplunds stadsbibliotek var funktionalistiskt. Och det kanske inte spelar så himla stor roll vilken etikett det får. Att människor vallfärdar dit beror på att Gunnar Asplund kunde sin klassicism. Och så kunde han konsten att förena olika stilar och göra dem moderna. Numera gör man ju arkitekturuppror mot alla modernistiska lådor. Men Gunnar Asplund kunde konsten att rita vackra lådor. Alla stora arkitekter ritar också inredning, inte minst Asplund. Här är bilder från biografen Skandia i Stockholm, en av de vackraste biograferna i Europa. Och vi ska inte glömma Götaplatsen i Göteborg. Står man här på Götaplatsen som jag gjorde när jag tog den här bilden så har man alla byggnader framför sig. Allihop förenas genom enkla och stora volymer, flacka tak och det gula teglet. Och i inredningen känner vi igen möbelformgivarna och konstnärerna från tiden. Carl Bergsten ritade Stadsteatern 1934. Här tog han också steg mot funktionalismen och där finns också spår av art deco. Och så har vi han som sägs förkroppsliga Swedish Grace, just det, Carl Malmsten. På 20-talet inredde han vardagsrummet i Ulriksdal för kronprinsparet Gustav Adolf och Louise. Och här är några bilder på ursprungliga möbler. Idag räknas förresten hans tidiga möbler och de han gjorde för stadshuset som art deco. Men som sagt, mer om art deco nästa gång. Och det dyker faktiskt upp lite klassicism även under postmodernismen.